Från Tyskland till en annan fråga. Och vi har med oss lyssnaren Johan Bergsten. Hallå Johan. Hej hej. Vad har du för fråga? Jo, jag funderar på ordet öl. Och hur man förklarar att man har upptäckt ett nytt gott öl till exempel. Hur man egentligen säger öl i plural. Alltså min fråga är egentligen så här. Säger man egentligen en öl eller ett öl? Och om man till exempel har varit på en ölmässa och upptäckt två nya öl som var goda. Säger man då det här ölen var goda? Eller säger man det här ölet? Även fast det var två olika. Mm, okej, okay. Henrik, vad säger du? Ja, jag tycker det här var en väldigt spännande fråga. Så vad jag har gjort är att jag har gått vidare till en bok som heter Svenska Akademiens Grammatik. Som är kanske världens bästa grammatikbok. Den är i 4 band på 3000 sidor ungefär. Och där tar man upp det här. Och då får man först utgå från att öl är ett substantiv. Och då finns det olika typer av substantiv. Och ett sätt att dela upp dem är så kallade individuativa substantiv och individuativa substantiv. Okay. Och jag ska snart förklara de här termerna. Yeah. Individuativa substantiv, det är sådana saker, ord som betecknar saker som kan räknas och har bra, enkla pluralformer och så vidare. Som cykel till exempel, ordet cykel. Man säger en cykel, man säger flera cyklar, man kan säga de här cyklarna och sånt. Och delar man på en cykel så har man inte två cyklar utan man har ingenting kan man säga då. Man kan inte ta sig någonstans. Sen finns det då dividuativa substantiv. De kan inte räknas och de har inte pluralformer. Och oftast när man ska säga så säger man inte många framför dem utan man säger mycket. Till exempel ordet grädde. Man säger grädde men det är svårt att säga gräddarna. De här gräddarna var goda är lite svårt att säga. Man säger inte heller många gräddar. Nej. Okay. Nej. Och öl är ett sånt här dividuativt substantiv. Men sen så kan man göra sådana här transformationer då i när man talar och så kan man göra liksom individuativa substantiv till dividuativa. Okej? Okay? Ja. Mm. Okay. Du får ge ett exempel. Det kommer ett exempel här. Man kan säga så här, det finns inte många harar i den här skogen. Och då använder man ordet hare individuativt, alltså så att många harar. Men man kan också säga så här, det finns inte mycket harar i den här skogen. Det är ungefär samma betydelse. Men i ena fallet så använder man många harar, i den andra mycket hare. Och i det senare fallet så kan man säga att man betraktar hare som ett ämne nästan. Okej, och det är som att man skulle använda det som ett individuativt substantiv. Ja. Och sen finns det faktiskt en... Det här blir lite långrande, men för att svara på frågan som var betydligt intressantare än vad kanske framgick från början. Så kan man göra på motsatt sätt också. Man kan ta sådana här individuativa substantiv och göra dem till individuativa. Okay. Och nu kommer vi till ölet. För då kan man säga så här, det finns mycket öl i baren. Men man kan också säga att det finns många ölar i baren. Och sen har vi det så här att det har blivit så att en öl betyder liksom en portion öl, kan man säga. Någonting sånt där. Medan ett öl betyder en ölsort. En typ av öl, va? Aha, så det har fått olika betydelse. Ja, och då står det faktiskt här också i saga. Avgörande för det här liksom, det är att... Så står det så här, avgörande tårde det vara med olika sorter av ämnet under längre tid haft ekonomisk eller kulturell betydelse. Och öl har haft både stor ekonomisk och kulturell betydelse. Och de tar faktiskt upp öl också just i sin diskussion här. Va? Så att öl är ett typiskt sånt här ämnesord som man kan använda som ett sakord. Man kan använda det i båda betydelserna, men då ordet grädde till exempel kan man inte göra detta med. Man kan inte göra det till många gräddar. Och man kan inte säga cykel då som är sånt här individuativt. Man kan inte säga det var mycket cykel här vid stationen. Nej. Så att det fungerar bara på vissa ord. Och öl är ett jättebra exempel på där det fungerar att göra detta. För att när jag har tänkt på att när man säger att man tar en öl, då har jag tänkt att då refererar man egentligen till att eftersom att man säger ett öl, att man tar en öl, då har jag tänkt att man refererar till alltså en flaska. Ja. Eller en portion öl eller en stycken öl eller något sånt där. Just det. Ja, precis. Alltså du kan säga på båda sätten men det betyder lite olika. Man kan jämföra med, man säger så här, det finns många viner i baren eller det finns mycket vin i baren. Mm. Många viner, då är det olika sorters vin va. Men mycket vin, då är det bara en stor mängd, kanske 1000 liter eller någonting sånt här. Ja, så att det är lite parallellt faktiskt. Jag måste höra vad du tycker, Johan. Alltså, för du sa, Henrik, att man kan säga att det finns många ölar i baren. Hur tycker du att det låter, Johan? Alltså, när man säger det, man är lite ovan vid att säga det, så många ölar. Ja. Men när man tänker efter så är det väl förmodligen korrekt, liksom.
Ja, korrekt för... är det ju i den mån att vi förstår det riktigt i det här fallet, tycker jag. Ja. Men man får tänka sig en sån här situation när du, Johan, har gått här på puben och så går du och köper öl till hela bordet där alla dina kompisar och sånt här. Och så glömmer du dem någonstans. Och så kommer du till bordet och säger någon, men Johan, var är alla ölarna? Ja, just det. Då funkar det ganska bra, eller hur? Ja, precis. Mm. Johan, har du fått svar på din fråga, tycker du? Jajamän. Ja, men vad bra. Kul att du var med oss. Ja, tack för att jag fick med. Tack för ett bra program. Mm. Tack. Hej då, Johan Bergsten.